Allt digitalt är uppbyggt av kod genom programmering. Programmering handlar om att lösa problem med hjälp av en dator. Du skriver instruktioner för hur problem ska lösas på ett språk som både du och din dator tillsammans förstår. Alltså ett så kallat programmeringsspråk. När man kodar skriver man tydliga instruktioner så att koden ska lösa ett speciellt problem eller en speciell uppgift. Detta kallas för en algoritm. Då en dator inte kan gissa sig till något som står i instruktionen är det viktigt att en algoritm är exakt, fullständig och i rätt ordning. Annars blir det fel. Datorns eget språk är maskinkod och består egentligen av ström som är på eller av. Eller också ettor och nollor. Men för oss människor är det svårt att förstå långa rader av siffror. Därför har vi översatt dem till programmeringsspråk med text som vi lättare kan förstå och skriva. På så vis kan vi prata med datorerna. Att börja lära sig ett programmeringsspråk kan kännas stort. Det ser svårt ut innan man har börjat förstå och man måste träna och koda för att lära sig. För att barn och unga enklare ska kunna programmera har man skapat verktyg som Scratch. I Scratch behöver man inte kunna skriva avancerade programmeringsspråk. Det mesta är förprogrammerade kodblock som man sätter ihop som pusselbitar och skapar algoritmer med. Så sätt igång, alla kan koda! På kodboken.se hittar du massor av kluriga projekt att koda och problem att lösa.